Hur kroppen belastas under arbetet, eller belastningsergonomin, är jätteviktigt i den fysiska arbetsmiljön. Belastar du kroppen fel kan det få allvarliga konsekvenser både direkt och långt senare i livet. Inför varje arbetsmoment är det ju väldigt viktigt att vi gör en riskbedömning för alla risker och även ergonomiska då, så att vi har alla grejer på plats. Hjälpmedel, det finns ju fantastiskt mycket bra hjälpmedel. Moment som ofta innebär en risk att vara särskilt uppmärksam på är arbetsställning. Det vill säga att arbeta i böjd eller obekväm arbetsställning under längre tid. Tungt kroppsarbete. Det kan handla om att lyfta, dra, skjuta tunga föremål eller att bära fel. Att upprepa ett ensidigt moment många gånger och under längre tid. Buller och vibrationer. Att utsättas för buller och vibrationer från maskiner och verktyg. Belysning. Dålig belysning är ansträngande för ögonen och leder ofta till ofördelaktiga arbetsställningar. Ett enkelt sätt att göra en belastningsergonomisk riskbedömning är att använda Arbetsmiljöverkets bedömningsinstrument. KIM 1 kan man använda när man lyfter och bär saker och KIM 2 när man skjuter och drar. Det här bedömningsinstrumentet finns på Arbetsmiljöverkets hemsida och det går bra att skriva ut och fylla i. Snabbaste vägen kanske inte alltid är den bästa. Tänk på att jobba smart så att din kropp håller hela livet. Ett exempel om du ska flytta grejer. Ta hjälp av en vagn så att inte konka och bära i onödan. Så håller kroppen bättre. Det är viktigt att planera arbetet så ni får in en bra arbetsrotation. Så att ni skapar variation mellan olika typer av belastningar. Där man också kan få återhämtning. Och att ni använder rätt typer av verktyg och hjälpmedel.